kul att se på den här sidan. Han ser arg ut! Den där blicken! Ja, vi får hålla ögonen på de två resten av matchen. Brennan sa ju det för det att JT Brown kom till Björklöven. Han måste lugna ner sig. Han kommer upp. Kommer hamna i någon slags månad. Det är 50 puckarna hittills i matchen av Modo varit hetare på och vunnit. Långa passningen. Går fram till Wiklund. Ytterhäll ser upp jättebra. Och här då Strömgren. Strömgren är delikatess i inspelet där. Det är Max Kärnström. Strömgren har, jag vet, tre NHL-scouter som är på plats i arenan ikväll för att titta på honom. Det var både positivt och negativt om man vet om det. Corrado. Han har visat sig vara på spel. Byte med kontroll på puck och det är Björklöven också. Intensiva första 8 minuter. Här är Strömgren. Ja, han... på spelhumör och det visar han här. Det finns kvalitet och sändning. Och, inte solklar ut. Nej, han ramlar ju på eget bevåg vill jag påstå. Noterbart här. William Strömgren inne i powerplay tillsammans med Ytterella. Här skjuter han och gör 4-0. Jag har sagt det tidigare. Man skulle låna Björklund och Timlunds tröjor och sätta på alla motståndare. Det hade det sett ut på ett helt annat sätt när det gäller ödmjukhet och inställning till olika skeenden under matchen. Att spela på läget hela tiden. Daly tappar här. Det var Svenningsson som var på väg fram. Nu är Strömgren. Nu är det lite trångt här. Det är Strömgren som kommer ut med pucken. Som man ska göra. Varför ska man krångla till och tappa puck? Utan bedöm läget på rätt sätt. Lätta på trycket. Flytta upp laget och vara redo igen. Mycket tillsammans med Svenningsson. Och smart coachning här av Sundqvist. Det coachar de som är heta. Och fjärde kedja inför matchen. Just nu är de första kedjan. Ja, det känns som att det är Wayne Gretzky och Mario Lemieux som spelar nu självförtroende för Modo. Svenningsson. Lite långt här också. Strömgren vill ha pucken centralt. Det går ner för Max Kärnström. Björklöven står bara och tittar på. Alla Björklöven-spelare står runt och bara... Ja, ni ser själva. Svenningsson på blå. Han stannar här då på Olle Liss och tappar pucken till Strömgren. Strömgren ensam mot fem stycken Lövenspelare. Ingen går egentligen på honom på riktigt för Fredrik Andersson kommer här där. Sebastian Olsson skjuter på Mantler. Noterat Strömgren var så ensam så nära mot Boivin som är längst fram. Det är bara 20 sekunder kvar och den första perioden. Så tappar man pucken. Svenningsson! Skottet just utanför. Att man vågar kliva fram med tre vita i det läget var tufft gjort av Modo. Ja, jag gör Norrberg bra, vänder bort och jag vill få slut på den här första perioden. Slut på mardrömmen så kanske var det 18 minuter i alla fall fram till det att reducera på William Strömgren. Nu försökte faktiskt de på loge och restaurangplatserna i A3 Arena att göra sitt liv hörda här inne. Bra Fredrik Andersson här. Den passningen går, ja, den gick faktiskt fram till Harjo, men det vinner Fredrik Andersson tillbaka den. Bra boxning av Björklöven så här långt. Det är också Fredrik Andersson och William Eriksson byta. Och så är det William Strömgren. Och det är just det här att sätta pucktempot, spela ordentligt och inte faller in i gamla vanor som har ju varit Modos bekymmer hela den här säsongen. Karlqvist tar sig in här, har med sig Harjo släpande. Får också passningen här och går så nära fram. Det blir Sykov och framåt och för Alexander Wiklund. Där är Ytterell före. Här kommer Axel Ottosson, men det är offside. Här också och stötta grabbarna. Norrberg.
Skulle på första skottet. Det är Svenningsson som så när kan jobba sig fram. Och det är en ny offside. Han hade Karlqvist med, men kolla redan på honom. Utan han nöp till själv. Det där skjuter jag själv. 6-1. Han vet ju att varenda poäng kan vara essentiell, livsviktig för Modo för att undvika det negativa kvalet. När slutspelsåget det har gått. Svenningsson. Jättebra att slå på en broms, vinner pucken, får ner den djupt i Björklövens zon. Det är bra jobb. Strömgren. Kanske Kärnström här nere. De har ju varit företagsamma i den här matchen. Strömgren här, ett mål. Svenningsson två. Han håller pucken här nere också. JT Brown kan vispa ut den där. Ja, bra Kärnström där, att han åker ut och visar sig. Kommer Possler. Linder. En rätta från Possler som inte når hela vägen fram. Får inte Svenningsson ut pucken. Och kan Fredrik Andersson lägger in här för styrning för JT Brown. Och Modo hinner byta samtliga fem spelare. Förutom Sivander. Så fyra. Nu måste William Strömgren chippa det här för Kärnström. Och det är en bra räddning av Isak Wantler. Fanns Svenningsson med där också. Baka till Gorado. Skjuter på Strömgren. Strömgren igen. Försöker lägga den tunneln på plant. Vinner tillbaka pucken sen i andra läget. Kommer inte att bli någon icing det där. Ja, det blev det. Det är skottläge här för Zach Palmqvist och den har Peters in. Han stod faktiskt Väsby hemma också. Ja, han har inte haft någon lätt uppgift den här kvällen när han fick hoppa in och fick ett tidigt baklängesmål som han absolut inte kunde göra någonting åt. Nej. Sen slagskott på den här är från 7 meter, inte helt rätt heller. Det är en icing puck. Det blir teckning nere vid Mantler. Fyra spelare. Man vänder väldigt sällan hem i egen zon mot då. Utan är väldigt disciplinerade i spelet framåt och vinna linje, vinna is i banan. Kärnström går inte ut där. Det är Manberg som är intensiv i sin forecheck. Då gör man det och hämtar. Framåt Strömgren. Här då, fram i fart till Svenningsson som letar sitt hattrick. Svenningsson gör mål! Vi pratade om det i paus, jag vill ha det att kolla här först här när Justin Kram är fri och den snurrar Peterson på också. Och sen är turen här in då. Så är det Svenningsson som ska ta undan. Det kom från ingenting, men det är snyggt av Kram. Wessel, Strömgren framåt. Kan han hitta på, han blir av med pucken. Wessel. Lite intressant, Bojvin som har pucken här. Han värvades ju in som en första back och fick enormt med istid i början. Sen har Corrado blivit frisk. Ytterell har kommit in. Då har Bojvins position i laget sjunkit lite grann. Strömgren tog den där på volley. Ner för Karlqvist. Och Ytterell. Karlqvist. Och Ytterell laddar. Returen från Mantler ut till Strömgren. Och så Karlqvist uppe på point. Skott här från Ytterell. Bra täck där. Värden plant. Bra gjort Arjo. Går det förbi Belov till Strömgren. Över här då till Ytterell. Karlqvist på pointposition. Ytterell testar igen. Och återigen är han plant som täcker skott. Det har varit riktigt bra på hela säsongen. Ont gjorde det. Och så slänger sig, kastar sig Psyko där. Och den avvaktande utvisning. Det är spel 5-3.
Det är väl tillsammans med kanske förra gången MODO var här och Timrå hemma i det första derbyt någonstans. Det är i de här derbymatcherna man har höjt sig lite extra och verkligen kriga till sig segrar. Nu kan MODO då ställa upp i 5-3 spelet, gått till 20 sekunder. Karlqvist, Ytterell, så Strömgren där nere, den passningen är smart och den går via Björklövens spelare. Och hålls borta när Harjo står inne framför mål. Strömgren, han letar, flippar den för Ytterell. En cykel på den bortre stolpen, Karlqvist, Ytterell. Karlqvist kommer nära här. Passningen är svår att få igenom till Sykov. Vi byter plats med Karlqvist. Den passningen. Jag tar ju bakom förlängda Sykov. Det är svårt att göra mål. Den här då för Strömgren. Gått en minut redan av 5-3 spelet. Strömgren kan skjuta själv. Gör så också, men det tar på första klubban. Det är säkert Karlqvist. Vi får få honom med Bigalow och Fredrik Andersson. Karlqvist. Passningen på skridskon där på Ytterell. Strömgren nyper utsidan av målburen. Missar skottet. Palmqvist vill ha någonting där. Han tycker han blir låst. Här kommer skott från Ytterell. Returen för Harjo. Belov kliver in där mot Sykov. De förstår ju varandra. Ja, bra gjort av Fredrik Andersson där också. Nej.